35 11 eller 43 11. Louis timlön är 20 kronor högre än Tims. Tim måste arbeta. Vi säger först X är Louis. Nej, Tims. Den som inte vet är Tims. Så jag skriver titta. Rita där. Tims. Och Louis är 20 kronor högre, så här är Louis. L-O-U. Så, Louis. Högre än Tims. Tim måste arbeta 10 timmar för att tjäna lika mycket. Tim måste arbeta 10 timmar för att tjäna lika mycket som Louis gör på en dag, 8 timmar. Vilka timlöner har Tim och Louis då? Ska vi leta efter först. Om vi multiplicerar in den så har vi 8x. Och sen adderar med 8, multiplicerar med 20. Har vi 10x där. Om vi subtraherar båda led med 8x. Så har vi 2x är lika med. Den här är 0. Så har vi 160. Så har vi dividerar med 10. Nej, med 2. Förlåt. Med 2. Så har vi 100. Nej, det är inte ens 100. 160. 80 kronor per timme. Är Tims. Tims är 80 kronor per timme. Och Louis är 100 kronor per timme.